Tjena, Tunedal här. Jag gillar inte EU alls. Sverige håller på att skänka bort demokratin till EU. Och det är politikernas fel. Det är deras skyldighet att bevara demokratin för medborgarna. Så de begår faktiskt ett brott mot oss. Det finns ett parti som vill lämna EU och det är Sverigedemokraterna. Ärligt talat så har jag haft problem med det partiet och jag har fortfarande problem med några av dem som sitter i ledningen. Men vad fan, man kan inte älska alla, eller hur? Så jag kommer att rösta på dem om det inte händer något dramatiskt i de andra partierna. Sossarna hatar ju Sverigedemokraterna. Och vi tycker ju då, några av oss, att Stefan Löfven beter sig konstigt. Men om man kollar på siffror så kan man faktiskt förstå lite grann hans beteende. Det finns inget värre, tror jag, än att vara del i en verksamhet, ett parti som bara sjunker hela tiden. Det är ju skitjobbigt. Jag kan bara tänka mig det. Så jag förstår honom liksom, att han beter sig märkligt. Jag kollade de här siffrorna. Ja, de fick ju 31% förra valet. Och i mätningarna nu så ligger de på 25, tror jag. Någonting, procent. Men om man tittar på deras medlemsavtal. Jag menar, valresultaten i sig beskriver ju en ganska stadig nedgång. Men tittar på medlemmarna. 1990 hade de 1 034 000 medlemmar. Det är en koloss. Alltså. Och sen tog de bort det här med att LO-medlemmar automatiskt är medlemmar i Socialdemokraterna. Det var ju för väl. Och då sjönk de ner till 259 000 medlemmar 92. Så det fortsatte det neråt. Märkligt nog kanske. 99 hade de 177 000, 03 143 000 och senast 2015 så hade de 96 000 medlemmar. Det är ju som en Tärnabybacke. Och vi bara, wow. Var rakt ner. Och den verksamheten ska du vara ansvarig för. Kan ni tänka er det? Det är inte kul alltså. Och sen då, det partiet som ni hatar växer hela tiden. Ja, det är inte så konstigt att de beter sig konstigt. Jag tar de siffrorna också. Sverigedemokraterna gick från 2002 så hade de 1,4% av rösterna. 2006 så fick de 2,9%. 2010 kom de in i riksdagen med 5,7% av rösterna. Och senast 2014 fick de 12,9%. Det står det. Det är en imponerande ökning förstås. Så här kommer Sverigedemokraterna brant uppåt. Och sossarna kommer stabilt neråt. Ja. Så tänker sossarna. Ja, det är Sverigedemokraternas fel att det går åt helvete för oss. Vi måste attackera dem med allt vad vi har. Funkar ju förstås inte. För det är inte alls därför det går dåligt för sossarna. Det beror ju på att de har förlorat kontakten med väljarna. De fattar ju inte vad folk vill och tycker. Det var tydligt nu när de bestämde att kommunerna ska ta emot så många invandrare. Och kommunerna, flera av dem som då lever i verkligheten, där du och jag lever, i kommuner, det är där vi lever. Och våra folkvalda ska försöka få det där att funka i kommunstyrelser och sådär. Och då säger de här politikerna, nej för helvete, skicka inte mera, vi klarar inte av det liksom. Vi har inte plats för dem. Och Löfven blev tillfrågad om det där och han småskrattade faktiskt. Ja, nu har vi ju bestämt det här, då kan vi ju inte riva upp det liksom. Förstår ni? Vilken
katastrof till statsministern. Han har ingen kontakt med verkligheten. Här bestämmer vi bara och sen får ni lösa det. Kan inte lösa det. Tough shit. Det är därför det går åt helvete för sossarna. Och det gör det ju. Katastrof. Jag är säker på, jag kan sätta pengar på att de får ett mycket lågt resultat 2018. Jag tror att Stefan Löfven har mardrömmar om valnatten 2018. Jag tror det. Och jag tänker med att Sverigedemokraterna som har fått 19 eller vad det är i mätningarna nu nyligen, 19% kanske, något sånt. Att de kommer att bli stora. Och bollen ligger ju då lite grann hos Moderaterna. Jag läste att 61% av moderatväljarna önskar att Moderaterna ska fälla Löfven med stöd av SD. Så nu får vi se om Batra möjligtvis har förstått det här med demokrati. Demokrati betyder folkstyre. Ett tips. Ja. Det ska bli kul att se den här. Jag ser fram emot den här valnatten. Mer än jag någonsin har gjort faktiskt. För jag ser en ljusning här. Möjligtvis är det så att vi kan få en folkomröstning om EU. Då skulle jag fira. All right. Hej.